Tja, Max Nyman, och välkomna till ett nytt Scrap Mechanic-avsnitt. Vi har Toffe med oss här idag. Och, ja, hallå, hallå. Det är faktiskt så att vi har blivit trapped i ett laboratorium. Anledningen varför är vi tror att det är så att det finns ett gäng som är liksom emot Vägverket. De är verkligen så här, försöker spionera på Vägverket, vad de håller på med. Så här, det är lite av en secret agency liksom. Och det vill säga att vi har lyckats stå emot Vägverket så himla många gånger att de vill kolla liksom vad det är biologiskt sett med våra kroppar, vad det är som liksom har gjort att vi har lyckats stå emot oss mycket. Vi har brutit oss ut ur fängelserna, vi har vägrat att dricka vuxendricka och vi har inte tagit deras instruktioner och lyckats åka på deras dumma i huvudet vägar som har varit där för att trappa till oss. Så nu vill de här kolla vad fan det är med våra kroppar som har hänt liksom. Hur vi lyckas med det. Ja, något fel är det ju. Ja, exakt. Så vi tänkte inte igenom det. Vi tänkte rymma. vi vill jättegärna hjälpa mänskligheten. Men vi har inte annat att göra. Ja, alltså jag måste ju mecka min bil. Vet, och du har säkert någon bil också. Du måste också mecka vår. Ja. Ja, dagligen. Ja, det är det enda vi gör i våra liv liksom. Det är det som är grejen. Vi går ut härifrån då. Åh, jävlar, det börjar tiden. Har vi tid på oss? Visst är det. Oh shit, okej, det var lite stressigt också. Okej, här är ett elskåp som är lite öppet. Vi har en grön och röd lampa här. Okej, jag gissar på att den gröna betyder att dörren är öppen. You don't say. Men det går inte, okej, vänta. Om vi stänger den här, kan vi då öppna den här? Nej? No. Okej, vi kanske ska klicka på någonting här inne. Ja, vänta. Hittar du någon? Om jag håller i den här, vad händer då? Om vi aktiverar den och aktiverar den där. Klickar du på den? Klicka. Ingenting händer. Vi är trapped! Vänta, här uppe. Där är någonting. Där är det uppe en knapp. Så! Det öppnar skåpet, men det kommer vi åt ändå. Fast nu kan man faktiskt göra någonting med den där knappen. Aha! Kolla, jag vrider på den. Då händer ingenting. Jag vrider på den ett steg till. Så. Nej. Mera. Vrider på den mer. Nu! Lampan är igång så. Härligt, okej. Okay. Vi kommer vidare. Nu är det bråttom. Jag är stressad. Nu är det jävligt bråttom. Vad mycket knappar det var här då. En panel. Oh crap. Så det är en kod eller någonting vi ska ha? Här har vi olika färgdunkar typ. Kemikalier. Vad har vi här inne? Där ser det ut som man kan ta sig in och stänga. Här borta har vi. Man ska nog ta sig in här sen och sen ta sig upp hit kanske eller någonting. Eller är det en parkour? Tror du det? Hade du lyckats med det här? Ja, men det. Vänta. Fan. Kommer du lyckas med det där, tror du? Klockan går, hörru. Fan. De kommer hitta oss snart. Nej, fan. Lyckas inte. Det där känns fan som att det går. Jag vet inte om det går att hoppa så där långt, alltså. Jag tror fan det går. Vänta, man måste bara hoppa i tid. Och så. Är du uppe? Ja, jag klarar det, du. Vad fan är du? Hej. Där är du. Hej. Klicka på knappen. Jag klickar på knappen. Vad händer då? Den öppnar lucka. Här öppnar en lucka. Är det till luftsystemet? Såklart. Men är inte det här du tar dig ner? Eller man tar sig upp kanske. Här finns en dörr igen. Alla dörrar har det här mönstret på sig. Jag vet inte om det är någon skillnad. Okej, men jag testar att springa in här då. Ja. Det fanns ingenting här inne. Inte ett skit. Nej. Okej, vad har vi här då? Vi har faktiskt lite trasiga rör där inne. Det ser inte ut. Rör? Någonting. Ja, kablar är det väl? Nej, jag tänker att det är lite som rör. Men det ser ut att vara kablar. Borde vara sladd. Vad har vi här uppe? Har vi ingenting där? Okej, om vi. Jag tittar lite grann i de andra rummen och det finns liksom ingenting där. Eller det kanske är om det är något gömt. Så vad har vi jobbat med? Vi har ju tre stycken färgbu...
Va? Hade ingenting med kåren att göra. Ja, kod här! Nu är du... Vänta. Åh, okej, det är en sån kod. Ja, klar. Ja, den öppnar dörren nu. Vi är klara. Åh, här har vi en till kod. Jag tror inte vi behöver ta den koden. Kolla här. Jävlar. Okej, det var bara en knapp. Det är vilken kod man ska köra. Åh, vad lång den var. Fan, vad lång den var. Ja. Okej, vänta. Vi kör. Går du dit? Ja, lyssna igen nu då. Okej, så det blir den. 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 Fem. Fem. Fyra. Ett. Ja! Yes! Jävlar, vad grymma är vi. Och en låda. Och en låda. Vad fan finns det? En hammare! Jag älskar hammare. Hammare är det bästa jag vet. Du, min hammare. Okej, nu ska vi hamra någonstans. Ja, då finns säkert någonting. Åh, där finns ju en switch också. Var är allt? Okej. Men vänta, det kanske öppnar upp någonting någon annanstans såklart. Ja, men vadå, var det inte dörr precis bredvid här som öppnades? Jo, här. Var det? Ja, det är ju bara en ny dörr. Precis bredvid. Okej. Dog du dig? Nej. Jag ramlar ner. Okej, så vi ska gå på rör. Fan, rörigt. Shit, vad hala de är, du. De är inte så hala. Vad jävla hala de är. Jag sa ju det. Ta det lugnt nu, Toffe. Och så här måste vi slå in väggen. Nej, jag kunde slå en gång, inte mer. Kolla vad jag hittar. Är det en sån här valvgrej? En knapp. Ja. Ah. Och den gör en kod. Eller något. Ja. Och det är inte en timer. Håll i. Det är en timer. Yes. Då går jag ut här då. Du bara stack nu. Ja, du ska ju också komma in hit på en timer. Jag ramlar ner. Ja, nu är jag inlåst här. Nu kan jag kolla vad den här jävla snubben har skrivit också. Emma har skrivit till mig. Emma? Ja, han skrev nej, jag missade påskäggshanten igår. Okej. Hej! Uppe här igen, fan vad snäll. Det där gick inte så jättebra. Shh. Det är aldrig... Finns inga bevis. Det är aldrig... Det finns inga bevis! Hej, jag står här ute och kollar på dig. Du bara känner ingen press. Varför står du inte så långt ifrån du kan innan du klickar på den här? Det hade jag ju kunnat gjort. Det hade gått faktiskt. Jag går in här nu. Inte lika spännande. Kom hit. Nej! Vänta, jag ska kolla om... just det, du måste öppna dörren för att jag ens kan. Jag ska kolla om jag kan stå på avstånd och klicka på den här tiden. Du, jag kan stå riktigt jäkla långt bort. Jag kan stå... Jag kan ju för fan nästan stå vid dörren. Gör du det eller? nu ska vi se. Nu tickar den på. Nej, du får inte komma in! Nej! Försvinn! Okej då. Okej, du kommer in. Vi har två knappar här. Ena knappen åker upp, andra åker knapp åker ner. Okej. Okay. Hoppa på. Jävlar, det är lite trångt här för oss båda. Men det är mysigt här. Ja, det är trevligt. Kolla, här är det här stället. Nu kan vi slå bort den här, ja. Åh! Kan vi slå in dörren också då?
Åh! Oh, nästan ju! Hmm. Men det här... Du, oh! Kolla, kolla här. Men vadå, den kan inte funnits förut. Nej. Ingen chans att den funnits förut. No. Okej, så jag gissar på detta. Eller tvärtom. Den. Ja! De, ah! Kolla. Oh! Oh, oj. Ja, oh, vad? Jag trodde dörren skulle öppna sig. Ja. Fan vad läskigt att den åker in så här. Kolla. Jävlar. Åh, oh, det här är lite hemlig källare. Det här är fan läskigt här nu. Öppna dörren. Det här Frankenstein har sina monster. Ja. Åh, oh, kolla på den. Åh, oh, den var den. Åh, oh, det gick! Ja! Vänta, har vi någonting mer här? Nej, det är den. Det var den här. Det är här de hade stoppat sprutor i oss, är det. Ja, oh, vars. Nej, du. Det här... Eller... Aha. Var det inte den? Nej, då. Det finns en knäpp här. Ja. Oh. Vad händer då? Ingenting åt det här hållet. Nej. Okej. Okay. Då måste någonting hänt här. Här är någonting. Den till... Wait, en annan kod. Fast det är flera koder på den där grejen. Åh, kan man använda fler koder på samma bräda? Kanske. Åh, vi måste kolla. Okej, okay, så det här var alla i mitten och två på vänster. Så alla i mitten och två till vänster? Ja. Det är tvärtom nu. Nej. Så det var inte samma platta då för mig. Kom du ihåg på den? Jag kommer inte ihåg den, jag glömde. Den står ju här. Ja, det gick. Nej men. Det här måste kolla om några andra rum har ändrats nu. Ja, just ja. Inte här inne heller då. Nej, det är samma. Samma. Har den där fått en knapp eller något kanske? Om du klickar på den där knappen där inne. Vart? Ja, ah, du är inte här nere. Jo, jag kan komma ner. Nu är jag nere. Kolla på den där brädan där vi såg den nya koden. Mm. Händer någonting? Ja, den vänder på sig. Så det är den som har kommit fram? Ja, ah, okej, det var den som vände på sig. Mm. Ja, jag ville bara se om du var helt säker på att det var den som kom fram. Ja. Men då är frågan, hur utnyttjar du den? Kolla här. Bakom röret här. Gå bort en bit. I hörnet på röret där uppe. Där uppe. Kom bort till väggen. Oh. Han klickar på den på minus avstånd, så. Åh, oh, men då är det bara själv. Ah, easy peasy. Sådär. Oh shit. Wow, jävlar. Det där vill jag säga igen, vänta. Vad fan var det som hände nu? Aj, det går inte att ta bort nu. Hur fan går det fram? Synd. Åkte den ner, åkte den upp? Vad fan hände? Det, men det åkte ner, vad skitsnyggt. Oj du. Oj, ska vi ha den där kanske? Kanske. Men nej, vänta, allting går ju sönder. Är det? Eller var det bara en synvilla? Jag kan inte slå sönder. Aha, jag hade bara inte kommit tillräckligt djupt. Men du, den här blinkar jättemycket. Är det någonting med den här maskinen som håller på att gå sönder nu när vi håller på? Ja. Här är det radioactive gas liksom. Ha. Det är nog skitbra att andas in lukten här inne. Det tror jag absolut. Här har vi också, de håller på att plantera någonting. Du, något har ju gått åt helvete här inne. Och jävlar. Det är inte bra det här. Oj, dude. Nej, det här kolla här då. Åh, jävlar. Hmm. Det här är massvis som jag. Oj, du kan nästan sönder. Vad är... Vänta. Den ska jag klicka på den. Den aktiverar den där. Och då aktiverar... Åh, oh! Snyggt pusset. Bara knapparna fungerar bara om de lyser. Så jag måste aktivera den här för att få den att lysa. Så jag kan klicka på den för att få den andra att lysa. Och jag klickar på den för att få den här att lysa. Och för att få den att lysa. Oh, snabb du ska vara. Nu kan jag bara hålla i. Så! Oh, sweet. Kolla här, öppnas. Jävlar, snyggt. Du,
Du, det här var fan en bra bana alltså. Ja. Ja, vänta, vad är det nu? Här har vi en låst dörr. Där har vi en låst. Här har vi en öppen dörr. Här har vi hål, så den ska jag antagligen ner. Ja, det är en boll som kommer igång här. Mm-hmm. Och den här dörren... Det går alltid att slå en gång och sen är den helt still. Så det är någonting mer vi ska göra. Förmodligen där nere. För det var väldigt mycket grejer där nere och det känns som vi gick förbi ganska. Det fanns en gömd grej här. Vad hittade du? Den öppnade den här. Allting öppnades. Och den här, kolla till och med den här. Åkte upp. Nej, det var den stängd. Ja. Oj. Ja, just det. Ja, vi får se om det är så vi ska göra. Ja, okej då. Oh, nu är vi tillbaka här. Okej. Oh, har det hänt någonting nytt här inne? Den dörren har inte öppnats än. Nej. Och här då? Alltså den här luckan i taket känns ju som att den är till någonting. Ja, jo. Definitivt. Inget har hänt hela vägen till början. Nej. Nej. Nej, jag tror fortfarande det är där borta då. Rör. Jag var rädd jag blev. Det var från spelet. Ja. Boll, kolla boll. Oh. Och den ska vi dra in där borta då. Men då måste det vara att man ska slå sönder. Men om vi stänger den här igen. All right. Så är det sant. Kolla vet du. Så vi måste lägga den där först. Ja, men jag agerar stoppkloss här då. Det behövs inte, du gjorde ett asbra jobb. Ja, jag är asgrym. Så. Nu jag vill stå här inne och titta. Jag tror det är single player map egentligen, så det ska nog inte gå. Ingenting hände. Jag klickar på fel. Jag klickar på den stängda luckan. Inte den. Perfekt. Det är värsta laserstrålen med grejer. Jag kommer in. Jaha. Jag ska hjälpa dig öppna upp ett. Va? Är du så liten? Ja, jag är skitliten. Ja, det var värst. Här fanns ingenting, nej. Okej, så den öppnar den här dörren. Och då kommer vi upp här uppe. Så nu ska man ner i den. Säkert. Och nu är det en ingång där, så den var låst innan. Så vi cheatade egentligen. Riktigt. Oj, man skulle inte kunna parkour upp där alltså. Det är ganska knasigt. Å andra sidan, det gjorde ju ingen skillnad att vi gjorde det. Nej. Så det var ju bra i och för sig. Det var faktiskt bra att han hade gjort en failsafe här. Kommer du in här eller? För att det är en knapp här. Jag vill klicka bara. Nej, men jag är inne. Hej. Eller jag har där menar du? Ja. Finns en knapp här. Hejdå. Nej men. Aj, jag blev upptryckt i nyllet facet. Här, jag kan klicka ner igen. Kommer du upp? Jaha, jag måste trycka upp själv. Fan, jag måste göra allting själv. Aj! Jag hörde att du knäckte en hacke nu. Ja. Vad är vi nu då? Den där kommer ju snurra runt säkert. Oj, det var inte ens någonting här. Color code. Vad knätt det var. Ja, men vi har ju ingen color code. Wow! Taket! Wow! Men vad fan ska vi göra? Fy fan. Vi måste springa ut den här dörren. Fast det låste den. Här vänta. Kolla. Här finns en color code. Vad är det för färg då? Okej, det är lila. Ja. Det är orange. Ja. Det är grön. Ja. Lila. Ja. Röd, gul, blå. Nej. Vadå nej? Jo, okej. Det var för några gates, men det funkar ändå. Och det är öppet. Okay. Här finns saker man kan slå på. Det här var en grym ställe. Faktiskt. Här är utgången. Är det här utgången? Så vi drar en master switch. Tjong. Jävlar du. Nu händer det då, Toffe. Antingen smäller eller så får vi faktiskt komma ut. Och vi fick komma ut här. Ja, vi fick vår tid. Ja, exakt. Vi kom ut.
det var fan en riktigt bra bana var det. Det var en riktigt jävla bra bana. Den där var skitgrym. 24-38. Det är så en bana ska vara. Mm. Nu vill jag suga och köra fler sådana här banor bara för det. Tack så mycket för att ni kollat. Tack så mycket Toffe som var med. Mm. Vi lyckades rymma från de här the good guys. Så jag vet inte riktigt om vi är the bad guys eller the good guys med det här laget. Det blir väl per automatik då eller? Inte säker, för vi vill ju vara neutrala. Vi både bröt oss ur fängelset från Vägverket. Och vi stod upp för Vägverket nu. Så det här, det plus minus blir noll liksom. Exakt. Då är det neutralt. Så tack så mycket för att ni kollat. Tumma er upp om du vill se mer och prenumerera om ni vill hålla er uppdaterade. Så hörs vi nästa gång. Ha det så bra. Hej då. Hej då.